Så, då är det en femte film här om kampen om fluxkristallerna. Den här gången handlar det om fluxkristallerna själva. Det går alltså ett flöde genom den här världen som ibland går att fånga i form av fluxkristaller. Och man kan styra vad som har hänt med hjälp av de här. Det här är en fluxkristall. Det här är fem fluxkristaller för den som vill veta. Det går till, om man vill använda dem på det viset, så slår man, när man har slagit sina tärningar, och så blev det inte riktigt det man ville, inte tillräckligt bra, då kan man krossa en fluxkristall och då händer någonting magiskt. Man kan ändra någonting som har hänt. Man lägger tillbaka den i bankens värld. Då får man ta en tärning, slå om den och så får man någonting annat. En etta blev en sexa och någonting blev jättebra kanske. Man kan också betala fem stycken fluxkristaller och då får man välja vad tärningen ska visa. Man lägger ner sig. Kanske en femma eller vad man nu tycker blir bra. Fluxkristallerna, jättebra att ha. De ligger här på ens karaktärsblad. Man kan få fluxkristaller på några olika sätt. Ett är att man har flyt, eller medvind kan man kalla det ibland. Om man slår sina tärningar och de blir stege, nu är det inte stege här, men slår man stege, då får man en fluxkristall. Oavsett vad det är för sammanhang, när du slår stege med dina tärningar så får du en fluxkristall. Man kan också, när man råkar ut för olika typer av utmaningar, så om vi hittar den här, lyckas med perfekta eller särskilda slag. Jag kan se att det står en 11 med fet stil här. Det betyder att om jag lyckas slå ett slag där det blir precis 11, inte vad tärningarna visar utan tärningen plus färdighetsvärden och sånt. Om det blir precis 11, då har du gjort ett perfekt slag och då får du tre stycken fluxkristaller. Om du slår ett över det, då är det inte perfekt, men det är ett särskilt slag och då får du en fluxkristall som du lägger här bland dina fluxkristaller. Det står här också. Krossa en fluxkristall så får du slå om en tärning. Stege ger en fluxkristall. Perfekt slag är tre och särskilt slag är en fluxkristall. Det finns ett